Stol maten idag var en jävla katastrof. Ja, det var en jävla katastrof. Ja, potatisen det var inte så jävla god. Köttfärsen, det var så jävla seg och torr och ingen jävla smak i maten, nej. Det var en jävla katastrof, ja. Ja, maten idag var jättedålig. Ja, det var ju det faktiskt. Ren jävla katastrof idag. Kostchefen i Hässleholms kommun kan ingenting om mat. Hon är den personen som är kostchefen. Är snål faktiskt. Den personen är så jävla snål. Kan inte vi elever och lärare få bättre mat? Nej, det får vi inte. Allt. All mat ska vara i... Jag sa fin. All jävla mat ska vara nyttig. Den får inte vara mycket socker. Bullshit! I said... Bullshit! Skit i det om det är nyttigt eller ej. Bara om det är gott. Skit i det om det är mycket socker eller ej. Skit i det jävla kostchef. Tänk! Skit i om det är nyttigt eller nyttigt. Skit i det. Det ska vara gott. Det är inte någon jävla skitmat. Ha det bra. Hej då!